Hejsan, Claes från Primus här. Jag tänkte visa hur man utför lite underhåll på sitt multifunktionskök. Våra multifunktionskök är ju designade och utvecklade för att ha maximal tillförlitlighet och lång livslängd. Men de kräver att ett visst underhåll också. Framförallt så kan det vara bra att gå igenom det här innan man ger sig ut. Och det är väldigt bra att träna på det här. För att man måste även underhålla sig själv i hur man tar hand om sitt kök. Vi börjar med pumpen. Så är, kan man öppna toppen av cylindern här, så kommer en läderpackning ut. Den här mår bra av att bli infettad lite då och då. Ofta så märker man att pumpen inte ger tryck. Och då är det extra viktigt att fetta in lite. Jag använder silikonfettet som följer med i köket när du köper det. Men det finns även i servicekit. Massera in fettet ordentligt i läderpackningen så att det känns mjukt och smidigt. Se till också så att det har en lite konisk form. Det vill säga lite större upp till. Sedan ser vi till att föra in den igen. Och stänga ordentligt. En bra idé också är att kolla filtret. Använder man mycket smutsigt bränsle som finns runt om i världen så kan det vara bra att skrapa lite med nageln, kontrollera visuellt så att det inte har satt igen. Köket sen. Så finns det några punkter som är bra att kontrollera. Dels så sitter en O-ring i avstängningsventilen. Och inspektera den så att inget smuts sitter där eller att det finns några skador. Som gör att det läcker bränsle senare. Munstycket är också bra att kontrollera. Det här blir extra viktigt om man använder ett bränsle som sotar lite mer. Då bygger sot upp efterhand och till slut så täpps det igen. Så vi använder multiverktyget. Skruva loss. Munstycket. Kontrollera hur det ser ut inuti. Är det mycket sot så kan det vara bra att göra rent. Ta då nålen. För in den uppifrån. Och slå gärna munstycket mot en liten hård yta så att det här smutset ramlar ut. Sen får vi inte glömma att montera tillbaka munstycket. Placera det i verktyget. Och gänga i. Se till också att det är ordentligt åtdraget så att vi inte får något läckage där. Och montera tillbaka flamspridaren. En annan detalj där det kan samlas sot och lite smuts är i spindeln som går in i brännaren. Och den kan vi öppna upp med multiverktyget. Genom att öppna muttern där och sedan, precis som när vi öppnar köket, öppna ventilen till köket så får vi ut den. Här kan det vara bra att kontrollera, få bort smutsen, använda en trasa eller en mjuk nylonborste, en gammal tandborste eller liknande. Har man inte det tillgängligt så får man ta sin skjorta.
Börja med att skruva in spindeln fullt när ni monterar tillbaka och sedan på med muttern så den inte fastnar. Och nu är ni redo för långturer.